Vi närmar oss avgörande i kvartsfinalen mellan Norrlandslagen. Och hemmalaget Timrå kan gå vidare redan ikväll. Och de var också nära att chocköppna. Redan efter 8 sekunder så prickade Timo Persson en stolpen. Mycket nära ett viktigt, viktigt mål för Timrå. Sanni Lindström och Robert Döm har varit ett hett par i kvartsfinalserien och inget undantag idag. Christian Kusela har tagit skadade Justin Morrisons plats och han är så här nära att sätta ledningsmålet för Modo. Inget mål där, men en minut efter så sitter den för Modo. Det är Mattias Timander som drar iväg en backhand och den styrs av Steneg Blatny och går i mål. 1-0 till Modo efter 10:47. Mattias Timander är också inblandad i nästa mål med på ett annat sätt. Utvisning här. Dansken Peter Egin kan spela fram Jonathan Hedström som sätter kvitteringen 1-1 när det återstår 2 minuter av första perioden. Fortfarande superjämnt mellan dessa två lag alltså. Andra perioden sen innehöll en rad chanser. Flera 2-mot-1-lägen bland annat. Modo sin chans här och Timo Persson försökte göra allt på egen hand men missar. Sista halvan av andra perioden tog Modo över mera och mera. Och lagkapten Per Svartvadet gör det här på helt egen hand. Helt ostörd får han snurra runt hela målet och sätta pucken bakom Johan Backlund. 1-2 till Modo som står sig ut perioden. Fullsatt Eon Arena såg givetvis fram emot en spännande sista period. Modospelarna förberedde sig noga för att möta en Timrå-anstormning. Men det hände inte mycket i sista perioden förrän i 12:e minuten när Anton Strålman skjuter och kvitterar för Timrå. Peter Nynander och Mattias Wennerberg assisterade. Snyggt mål och mycket viktigt givetvis för matchen. Men det skulle bara gå 30 sekunder så låg pucken där bakom Backlund igen. Och det var nog säsongens märkligaste mål som skulle avgöra matchen till Modos fördel. Pucken tar på Miloslav Horsava och går en båge över Johan Backlund. Titta på reprisen här. Snyggt hoppat av Miloslav. Och det blir en 7:e och avgörande matchen här. Otroligt spännande Norrlands derby kvartsfinalserien. 4-2 till Modo till slut.